Hejsan på er och varmt välkomna till Åbytravet. Jag får dra tag i Sören Englund här som njuter i solen. Eller? Ja, men så är det ju. Det är ju vårkänslor helt enkelt. Har du vårkänslor i kroppen? Nej, men vårväder får man ju på sig automatiskt. Så då har du väl vårkänslor? Ja, då blir det ju det automatiskt. Det hör ju ihop allting. Är det årets första V5 vi kör? En torsdag? Ja, jag kollade det faktiskt innan jag åkte. Det var så. Det var på det viset. Du kan väl komma lite närmare mig. Det ser trevligare ut, tror jag. Ja, okej. V5 alltså som ett superspel, det börjar i det tredje loppet. En krona raden, va? Ja, visst är det. Nu kommer ju den där elvan som jag skulle titta noga på. Vilken är elvan? Den. You and me together Ås. Och Johan Untersteiner som är mångas, ja, i alla fall den mest intressanta hästen i V5 avdelning 1. Lopp nummer 3, häst nummer 11. Den kommer från USA. Hur tänker man kring de här, Englund? Ja, det gäller väl att infånga så mycket uppgifter om den som möjligt. Och jag har ju försökt i de tankarna att prata med bland annat killen som körde den i sista jobbet. Och jag får egentligen inget positivt att den ska vara högaktuell för att vinna loppet. Det skulle vara en ganska liten häst dessutom, men ja. Ja, den ser rätt skaplig ut. Men jag har den nog som tredje, så jag har både trean Ransom Girl och nummer 4. Blanche som före på ranken i alla fall. Det har du? Ja, det har jag. För att det skulle inte vara så jätteaktuellt idag. Framförallt tryckte då Peter H. Sjöberg som hade kört sista jobbet på att det är ju trots allt en yngre mot äldre hästar. Det är en treåring, ensam treåring i loppet. Och då är man ju inte bra inne egentligen hur bra man än är. Då får det vara en ganska bra treåring om man ska vinna loppet. Så att jag utgår ifrån att det är grundtanken. Nu kommer den här, så nu får vi titta lite mer på den. Ja, den ser absolut inte dålig ut, det gör den inte. Den ser till och med bra ut. Men den ser inte superbra ut. Den är definitivt en liten häst. Och då går liksom alla de där stora superlativerna bort. Är du nöjd? Trean Ransom Girl leder från början. Och så kommer Blanche, försöker få så bra position som möjligt på och kommer att göra sitt bästa lopp definitivt för året idag, Blanche. Barfota runt om, jänkavagn, det var riktigt positivt om den på det viset. Den har inte varit jättebra än, men idag kommer den att vara ganska bra och kommer nog vara ett eller två i mål. Men grundtips att Ransom Girl sitter i spets och åker undan till säker seger. Utan att kanske vara allt för märkvärdig, men det gäller att ha vinnaren och det tror jag är Vejo. Det gäller att ha vinnaren? Ja, alltså det gäller ju att hitta rätt när man ska tippa ett lopp och spela. Åh, men det var ovanligt logiskt och enkelt för att komma från dig. Exakt. Jag försöker vara logisk också ibland om jag kan. Och just det här med jänkarvagnar eller inte, det kommer vi lägga ut information på lite test. Vi arbetar då sakta men säkert framåt i den här djungeln, tror jag. Det finns på Åbytravets Twitter och vi kommer även visa en bild intern-tvn av så god karaktär vi bara kan. V5-2, det är ett amatörlopp, Englund. Det här är en härlig samling hästar. Ja, visst är det det. Det finns ju två jättebra kuskar. Det är ju den som kör nummer 8, Padron Kloster, Håkan B. Johansson, och han som kör nummer 12, Pearl Simon Face, Niklas Benson. De är ju riktigt bra kuskar, så att de går ju en bit utanför de andra, och då kan det egentligen vara de det handlar om, för att de har ganska bra hästar i hela loppet. Framförallt han som kör Pearl Simon Face har ju en till och med riktigt bra häst. Jag vill säga att det är V75-klass på den hästen. Men det kanske gäller mer när den står där fram så att den har lite spetsläge som han hade senast. Men han bara stack undan och var riktigt bra. Kan bli lite onödigt entömd från bakläggen. Eller född entömd då? Ja, jag tror det. Lite Fredericus stil över den. Den är väldigt entömd, men den kanske rättar till sig. Och jag pratade med Ademir igår och han sa till mig att den är i alla fall bättre i träningen inför den här starten än inför senast när den gick ut och vann. Och Niklas Benson fick ju bra tag i hästen, så att det var egentligen bara positivt. Det var bara det att han hade ju egentligen sämsta läget nummer 12 i en sporttrappa. Det är ju ett svårt läge. Men jag kan inte gå ifrån den som första hästen då. Jag säger 12 före 8 och sen kör man väl på med lite garderingshästar bakom där. Perfekt Kloster kanske. Udini Font som jag väntar på, som de flesta vet.
Här har vi lite roligt stallbacksnack faktiskt från Bengt Holm. Ja. Fördel att den har ett spår långt ut, för den har lätt för att galoppera om den kommer för långt ner i banan. Så han tyckte det var ett bra läge och skulle säga åt kusken att prova framåt nu. Jag tycker att det verkar vara ganska logiskt och att hästen är nog ganska bra. Den har inte gått i botten än. Den har ju haft 10-12 de sista två starterna. Det är ju lite lägen där man inte kan göra så mycket ifrån. Så att det känns som ett bra grundtips tycker jag. Lopp 5, det är V5 avdelning 3-4. Death's Art ska vara en skjutare till häst, säger du. Det är i alla fall en bra häst. Vi nöjer oss där om den är bra eller om den är ännu bättre. Men den häst som går 12-8 sista 1000 i debuten, det är till att börja med en bra häst. Så får vi se hur den liksom tar fatt från det läget då. Jag har fattat att den är Felix Am är skitbra, nummer 6. Ja, alltså den har ju, man har ju matchat den lite tufft och gick till Margareta-loppet senast. Då ska man ju ha på Solvalla som är 300 000 i första pris. Då ska man ju ha rätt så bra häst om man går dit. Så att det kan vara en rätt så bra häst. Men den har inte kommit till det sista intrycket än tycker jag. Så att den är inte mer än i outsider-snacket. Det säger du? Nej, jag tycker inte den har inte visat att den är bättre helt enkelt. Sen har vi ju Falsing med 7 liv i namnnamn som vi skrek oss väl inte hesa om. Den inför den och vann första starten för Falsing. Men vi var ju klart inne på den. Och, ja, du jublade väl när du gick till utbetalningsluckan? Ja, det gjorde jag. Och den gick ju verkligen ordentligt till ledningen och svarade de andra som kom. Så att det var, den hade alla ingredienser för att vara en bra häst och en bra chans i det loppet. Så vi behöver inte skämmas för det tipset, det var ett bra tips. Hur många streck ska vi ha? Det är ändå treåringen vi pratar om. Ja, det är ju det. Det är nog att plocka på några där fram. Bergaren med spår 1 är alltid farlig. Jag tänker på nummer 1, Sergeant Danvern. Men den måste ju sköta sig. Den har galopperat i samtliga 3 starter. Nu har ju Robert för säkerhet anmält den till kvallopp nästa onsdag. För får han en disk och ingen tid här så blir han ju automatiskt startförbud. Och han vill ju inte stanna av en häst som är på väg uppåt. Då måste han ju se till att den är inkvalad. Det var förutseende. Väldigt bra. Det visar ju hur ruskigt mycket bra han tänker egentligen. Han tänker trav på ett väldigt bra sätt tycker jag. Vi kommer mycket bra överens det på grund av det. För jag försöker tänka på mitt sätt och han försöker tänka på sitt. Sen gäller det att lägga ihop det där så att du ser att det ska gå ihop liksom i kuggarna. Då kommer man väldigt långt om man klarar det. Men vad sa vi nu många vi skulle ha? Ja, sträcka egentligen så många man kan. Men 1, 2, kanske 2 då. Nummer 4 och 7 tycker jag tidigare. Och så vill du ha nummer 5. Nummer 6 det hör jag ju. Så att det, ja. Men ta många. Någon lapp kanske kan innehålla samtliga startande. Det behöver inte vara fel. V5 avdelning 4, det är Gitab-loppet. Hur känner du kring det här, Sören? Ja, det är en här som är ute för större uppgifter här under året. Det är ju nummer 6, Ontrackbanditen. Väljer du att spika kan man säga? Ja, det är ju så. Det är när den här matchat för ett storlopp och man vet att den är kraftigt på väg uppåt. Då ska det ju vara en riktigt bra chans. Och jag har ju snackat med Magnus där och han är ju helt inne på det. Bara den känns bra idag så blir det kungapokalskval om 14 dagar där. Spännande. Spännande. Det är en bra som gick i storlopp i fjol. De 2 starterna längst upp är ju i E3-kval och E3-finalen där för korta E3 då. Så att det är en bra häst. Den står sig bra i det här loppet. Och för de som kan, Sören vet att han har ett större travintresse än vad Förenta Nationerna har medlemsländer. Han har givetvis full koll på 5 Prince Tanix, men du får nämna någonting om tycker jag. Ja, men det ska vara en intressant häst. Ha bra Sverigestatistik. Och gör en intressant start här då på grund av att han är så mycket bättre med körspö. Så att den blir intressant om man garderar. Men jag tycker även Global Tenderness på ett så pass bra spår och jänkavagn och rycker framskorna åter en gång då. Så att den vann i derbyälgen, vann den på Jägersro och den är nog på väg upp till den formen nu. Och har läget för den prestationen. Så antingen spikar man 6:an eller också garderar man med 3 och 5 på en sån kupong då. Spets och slut på IVFM 5 APS-racet för 1 toddler, sant eller falskt? Kan vara sant. Det är en riktigt stark och bra S som är på väg uppåt i form. Naturligtvis inte startat på 3 månader. Lite svårbedömd form och Konrad hade väl 2 hästar som är strukna här idag. Så att det är lite, nagga lite grann i kanten på de funderingarna. Men visst är det en bra, både stark och en bra chans. Men. Ja, det är ju för vad Frank i Brodde hamnar i positionen här. För det var ju ett ruskigt bra slutvarv. Positionerna i ett 9 hästars fält.
Ja, det gäller ju inte, helst inte sitta fjärde utvändigt. För det är ju, sitter man i andra utvändigt så har man ju tjänat två längder. Och den kommer ju inte att vara två längder efter i mål. Där kommer den inte vara även från fjärde utvändigt. Hur högt håller du andra utvändigt som travposition? Jag har inte spetsen på mitt spelbud, så är det nog andra utvändigt jag vill ha. Påby är ju det här vinnarhålet också på Open Stretch-chansen. Också intressant. Men är nästan det bästa spelläget. Det är andra utvändigt. Det gäller alla banor, alltså alla travlopp man spelar på. Ja. Spännande. Ja, spännande. Nu, vad ska vi säga egentligen? Vi sammanfattar. En V5 som innehåller hög klass där det är klass. Och det kanske gör att vi kan både ha två eller tre spikar. Ja, man kan köra precis som man själv vill. Men On-track-piraten, förlåt banditen, det är så himla lätt att säga On-track-piraten. Fast den ena är stor och har långa ben och den andra är lite korta och korta ben. Och den ena har tjänat 16 miljoner och den andra är på väg att tjäna en hel del pengar. Men den har tjänat 304 som är bandit. Men det är en bra häst. Vi spikar i V54 nummer 6. Ja, det är det absolut. Och sen är man ju, kan man ju vara tidig på några hästar då. Åtminstone två i första, Ransom Girl och Blanche. Jag vill se den där. Treåringen mot äldre också. Ja, precis. Jag får med mig så mycket som blir lite för negativt för den hästen. Men jag gillar faktiskt intrycket på den. Så tar jag tre så blir det 3, 4, 11. Och sen går jag en hel del på Pearls Simon Face där i andra. Men jag tar ju med mig Patron Kloster tidigt. För jag väntar att Göran Kristiansson snart har den som vinnare i ett lopp. Den trevliga amatören från Falkenberg. Han gillar du? Ja, jag gillar honom. Han är alltid positiv och optimistisk. Och har bra snack helt enkelt. Jag gillar såna gubbar. Extra kan man säga. Och sen har vi ju That's Art. Det är en rätt, ganska trolig vinnare. Men det kan hända med vem som helst där egentligen. Och så i sista, du sa ju Toddler, det är en intressant chans. Men Frankis Brodde slutvarv senast på nära 10-sträcket var så starkt. Så jag måste få den som första i alla fall. Och Unterstein-gänget vinner ju väldigt mycket lopp. Så att då blir det ju Frankie Brodde som blir första. Ja, man kan faktiskt tänka lite på att det blåser 9 eller 12 sekunder, vet du? Ja, inte mera, inte 12, men kanske 9. Lite motvind där alltså in på upploppet. Det kan vara lite kämpigt att leda. Ja, det där har jag aldrig fattat, ärligt talat. För när du går ut, du får ju en väldig motvind på dig då också. Nej, räkna inte så mycket på motvind. Det ger ingen snabbare marsch mot vinnarcirkeln, det kan jag nästan lova. Jag fick ett vädertips från England också. Vi kommer tillbaka senare under kvällen och ska snacka V3, eller hur? Ja, men det är, om du vill det så gör jag det självklart. Ja, då gör vi det. Ja, när ska vi köra? Innan V3 börjar. Ja, efter lopp 6. Det verkar ju vettigt. Jag skriver då gå där så jag vet när jag ska gå ner. Bra, efter lopp 6.